Han är byggd som en tävlingsbil, men det är ingen nedvecklad bakaxel i den. Och så här, för annars skulle den ju vara jobbig att köra. För nu fungerar han ju som en vanlig bil alltså. Hallå, hallå! Hej, hej. Hur är läget? Det är skitbra. Är det en riktig motornörd ska jag säga? Ja, lite. Ja. Jag har ju träffat dig i somras. Ja. Och vi diskuterade lite bilar, så visade det sig att du hade haft en hel del bilar, va? Jag har haft 600 bilar. 300 motorcyklar. Jag är ju gammal också. Ja, men 600 bilar, hur är det ens möjligt? Ja, det kan man undra. Men det har i alla fall blivit så. Och sen har jag väldigt mycket kvar av köpkontrakt och sånt där. Och kvitton på bilar jag har köpt. Så det är lite kul. Ja, jag ser på uppfarten här står det en riktigt härlig bil. Är det här en bruksbil då, eller? Det är inte bruksbil, utan det är ju en utflyktsbil som jag har då. Jag har haft mycket roliga bilar och sådär, men jag tycker att den här rent utseendemässigt tilltalar mig framför allt. Alltså jag tycker den är så vacker, tidlös, klassisk. Jag tycker det är en riktig pärla att åka i alltså. Sen åker jag inte så jättemycket. Men jag tycker ändå att skulle jag åka i den för jämna, då vore det inte lika roligt. Så det roliga är om man åker lite mer sällan, då njuter jag ändå mer. Och vi kanske ska berätta för tittarna vad det är för någonting också. Ja, det är en Aston Martin då, Vantage heter han, eller Vantage. Och han har gått nästan 5000 mil. Bara bilnyckeln är ju i glas här. Jaha. Den låter ju jättefint den här. Ja, det tycker jag. Det tycker jag. Det är så jävla gött så. Då ska vi bara stänga dörren här. Men vad i helsike är detta för någonting? Ja, det är en Jaguar D-Type som de gjorde 1955 till 57 och då vann de med de här bilarna på Le Mans 3 år i rad. Och de här kan jag tycka att tro att alla jävlar skulle vara gröna, men den här är ju blå och det var just det stallet som de hette Ecore Escos. Det var ett skotskt team. Mm-hmm. Och de hade blåa bilar då, och det här märket det är just för deras team då. Är det en replika eller en äkta bil det här? Det här är en replika. Den är byggd av Reynard i England. De byggde även med formelbilar då. Och så byggde de en del såna här repliker på just de här D-typen då. Men herregud, vad har du fått tag på den här bilen? Den här bilen har jag köpt i England. I Brighton. Där nere i Brighton var det rätt så hyggligt väder, men när vi kom till Danmark var det snöstorm och vägarna var avstängda och så vi var tvungna att övernatta där och lämna bilen där, för vägarna hade yrat ihop pass och det gick inte att komma fram, utan fick övernatta där och lämna bilen. Där fick jag åka och hämta den en vecka efteråt sen. Den ser ju ut som en E-Type ju. Ja, E-Typen kom ju 61 då. Och de här gjordes 55 till 57 då. Det är en vanlig Jaguar-motor, en rak sexa. Och så är det 3 Weber 45. Den var framgångsrika då, och framförallt i de här långlopperna då. Det som var revolutionerande på den tiden var att det var skivbromsar på alla 4 hjulen. Och de här bromsarna var deras riktiga styrka. Det här insuget det är från Lynx. Det var en speciell fabrik som gjorde dem. Ja, var kommer motorn ifrån? Den är från en Jaguar, de första Jaguar E-typen. Från en 61 eller 62. Både motor och växellåda. Bakaxel E-typen då. Och den där vingen var ju för att stabilisera bilen då i höga hastigheter. Det var lite karaktäristiskt för just den här modellen då. Det är väl ungefär vad jag kort kan säga om den där. Hur tar man sig in i bilen? Ja, det är ju väldigt höga trösklar då, så man får ju kliva här och kliva upp här och sätta foten på stolen där. Ett problem är att ta sig in och ur. Ja, det är lite sådär. Men det är det ju inte för den åldern när de här är avsedda för. Det är inte avsedda för några gamla gubbar som är fallfärdiga. Nej, men det är ju så. Ja, men jag är ju som en gammal gubbe. Jag är ovig, vet du. Ja. Monokocken är ju aluminium här då. Ja. Sen är ju det här karosseriet, det är ju plast, vad det är för något. Är den bekväm att köra då, eller? Ja, det är. Det är som att köra som vilken bil som helst. Alltså. Det är inga konstigheter. Absolut inte. Och det är väl... Man säger att det är någonting mellan 250 och 300 hästar. Och så väger den väl 1000 kilo. Det bär iväg rätt så skapligt.
I förhållande till åldern framför allt. Du är inte intresserad att byta den här mot min Reliant eller? Nej, men den är inte det är inte intressant. Jag ser inte, jag förstår inte det. Nej, men jag har haft den här om 5-6 år. Vad det är. Jag har åkt med den på Mantorp någon gång och jag har varit nere i Västervik och åkt där när det har varit den där sportbilsdagen. Och sen fått lite andra erbjudanden och få med på lite evenemang. Så det har väl varit lite kul. Men det är väl inte så där jättemycket för att hålla på och ställa ut på utställningar och sådär. Jag är ingen putsgubbe sådär utan försöker att hålla ett lite... Jag tycker han är ett charmigt använt skick, bilen. Mm. Så jag gillar ju det. Skulle det vara så där fint så jag inte vågar använda det vore ju lite sorgligt med. Vilka racenummer du hade på dörrarna här? Var kommer de ifrån? Ja, jag åkte ju biltävling i 30 år. Från 61 till 91 kan jag säga. Mest åkte jag i skogen då. Sen åkte jag ju go-kart i 3 år. 64, 65, 66. Sen åkte jag i skogen igen och sen så åkte jag rallycross 75, 76, 77, 78. Sen åkte jag en hel del kartläsare på den tiden. Jag åkte bland annat med Östergötlands 2 bästa förare. Det var ju Dag Pettersson och Björn Nalle Johansson då. Han var ju svensk mästare i 4 år. Så jag har ju fått åka med dem som har varit riktigt, riktigt duktiga. Är det här en moped? Det är en moped, en 50-kubikare, en Motobi, en italienare. Antagligen 68 års modell. Och jag köpte den 1969. Sen hade jag den och mina barn och åkte på den lite grann. Men mopeden har absolut inte gått 100 mil. Jag tror inte den har gått 50 ens en gång. Men de åkte mest med den lite i trädgården hemma och sådär. Men sen som sagt var så sålde den till en kompis och sen hade han den i 50 år. Så köpte jag tillbaka den nu i januari. Och den är väldigt, väldigt liten. Ja, mycket. Ja, han är ju så ovanlig. Ja, här är ju kicken då. Ja, du har ju en fullstor moped här, en gammal Panther. Ja, en DBS, döden bakom styret. En norsk med saxmotor, fläktkyld saxmotor. Men jag gillar ju det här stuket som är på den där med att det uppdragna avgasröret. Det tycker jag är så himla snyggt. Så Mini alltså? En Mini, ja, från 1968. De sista de gjorde som det var skjutrutor på. Och sen är ju såna här utvända gångjärn, det tycker man är lite trevligt om de gamla modellen. Det är en 1100 kubikare, renoverad och ett ganska, som jag tycker, charmigt skick. Trevligt. Hur kommer det sig att det är träpanel på den där? Det är ju en ren dekoration, men vet, de gjorde ju bland annat, Morris hade ju en sån där trä-Morris med, som det var trä i. Och på något sätt så, det fanns ju en hel del USA-bilar som det var som där med trä på såna här herrgårdsvagnsmodeller då. Så jag skulle väl efterlikna dem där. Men var hittade du den här någonstans då? I Lidköping. Jag såg annonsen på den där och så tyckte jag den var lite läcker och var en liten god karamell. Så åkte jag dit och köpte den. Den här är en Cotton. Cotton? Cotton bomull med Willers-motor. Vilket land tillverkar de den här i? I England, givetvis. Så då åkte veterancross på den här då? Ja, men jag åkte ju mest modern cross alltså, med moderna hojar alltså. Men jag började ju lite sent, jag började när jag var 40 år. Så. Började du köra när du var 40 år? Ja. Cross? Ja. Men det var väl så att mina grabbar började åka lite så var jag tvungen att prova lite mer och sen var jag lite mer uthållig än vad de var. Så jag var lite fast i det där och tyckte det var jätteroligt och åkte. Var ute och tävlade i Tyskland och Frankrike, Tjeckien, Danmark, England, Finland, Norge. Ja, det var lite. Hur var det över hela Europa? Ja, det var mycket. Det var jättekul. Det var riktigt roligt. Du var ju typ i min ålder när du började. Ja, ja, det var lite sent på det här viset. Och här är lite minnen ifrån Gotland-garagerna. Och det här är Renneslätt. Och någon gång har jag kommit först till och har fått någon lagerkrans där nere. Jag har aldrig varit något svensk mästarämne på något sådär. Utan det har varit en hygglig ändå, men aldrig varit i närheten av att bli någon svensk mästare eller sånt där. Får man fråga hur gammal du är nu? 82. 82? Ja. Så lite fallfärdig. Hej då. Ja, det är väl lite utförsbacke sådär. Men här hade du en fräsebil. Ja, det är ju en fin bil tycker jag.
Den här är byggd av en kille som heter Jimmy Nilsson i Storvreta ovanför Uppsala. Och det har varit lite artiklar om den här bilen i olika motortidningar. Och jag har ju sett de där reportagen om den här bilen då. Och sparat en del gamla tidningar med det där. Och sen helt plötsligt får jag se i vintras att en bil på den här bilen då, att den var till salu. Så då åkte jag och köpte den här då. Och det var ju lite kul bara för man hade klippt ut och sparat några tidningar med reportage om just den här bilen då. Så han är byggd ungefär på det viset som jag tycker är bra. Han är byggd som en tävlingsbil men det är ingen nedvecklad bakaxel i den och så här, för annars skulle den ju vara jobbig att köra, för nu fungerar han ju som en vanlig bil alltså. Så det är ingen tävlingsbil utan det är en utflyktsbil. Nu ska vi se vad fan det där var. Så är han ju byggd då som en RS 2000. Så att det är ju med en Pinto-motor på 2 liter. Och sen har Kjellvarin på 11 motors byggt den här motorn då, så han är lite uppfriskad och allting är enastående fint gjort tycker jag. Titta här till exempel här. Så de har till och med lagt en liten gummi här under här för att den ska repa lacken. Gillar du att hålla på och skruva då eller? Kan jag inte säga. Jag kan inte göra så fint som den här har gjort det här, så att det är bara möjligheten att kunna köpa en sån här bil som är så fint gjort alltså. Det blir jag så imponerad av. Sen får försöka underhålla så det fungerar och är fint. Men alla de här bilarna som var RS 2000 som togs in till Sverige, de var gula med en blå rand på. Men i England fanns de i alla möjliga färger alltså. Men de svenska importörerna, alla var gula så långt jag förstår. Och med en blå rand på sidan. Så fanns det en modell före den här som heter Mexico då. Och då var de tvärsom, då var de blåa alla de bilarna, fast med en gul rand på sidan. Det är fältet som är svart på den här nu då. Så han har byggt den här av en vanlig eskort då? Ja, och den här är köpt på Åland. De eskorterna som då byggdes och såldes till Finland, de var med de förstärkningar då, som det var i just den här RS-modellen. Så att den här är med rätta förstärkningar och med de grejerna som ska vara på en RS. Det är ju de här annan instrumentering med lite mera mätare på. Den är ju 5-växlad, annars var de ju 4-växlade de här. Men det är från en nyare Ford. Fast det är ju originalstolarna här till de här alltså. Sen har jag andra GT-stolar om jag vill byta det. Så har jag 2 stycken. Det var ju aldrig så att de fanns nya att köpa så här alltså. Utan det var ju tävlingsbilarna som var skärmbreddade för de skulle få plats med större hjul då. Bredare hjul. Och det gör ju hela karaktären på bilen. Jag tycker det är så himla snyggt. Sen har jag andra färger och det här är riktiga RS-färger, men så har jag även Mini Light-färger då. Det är ju 13 tum på de här då. MK2 det är ju 15 tums hjul på, men det här är ju 13. Och här var det ordentligt gjort. Ja det är det. Det är ju lite kul att det är likadant reservhjul med. Däremot den här rallytank det här då. Och det är lite kul där med att den är formad så att reservhjul ska få plats lagom i mitten där då. Och det finns ju ingen tankmätare på det utan det är ju ett nivårör där på sidan med en bränsleslangen där då. Du som har ägt så många bilar, vad var det för typ av bilar då? Allt tänkbart. Och gärna får de vara tillverkade i England då. En TR3 har jag haft. Och här är den första GT3 som kom till Sverige. Och här är en 993. Och här är en TC, MGTC som jag ägde i 21 år. Här är en Austin Haley 3000, en jättefin bil. Det är Super 7 jag har haft. Här är en Morgan 48 modell, 2002 TI i Triumph och Lotus. Lotus är med, Ginetta. Och här är det en Cordina. Och här är en Gordini, Defin Gordini. 1965 köpte jag den där Rolls Roycen i England. Jag åkte PV Sport. Jag åkte Skåne B. Men här har du krockat ordentligt. Ja det sopade till rätt så bra. Och här fronten med på gamla rikssättaren, en som låg och körde om en lastbil i en kurva där. Och här vippar jag här i stan, här i Mjölby. Det här är jag åker rallycross, min bil är där. Åkte du rallycross med bubblan då, eller ja. Den som är först? Ja. Sen så var ju lite olika 140 bilar då. Amazon PV. Jag köpte en husvagn helt plötsligt utan att jag visste om det. Och det bara varit 2 rallykaretter. Den här hade jag 2 veckor. Men det var lite otur. Så när jag hade gått i mål på den här tävlingen så åkte jag vägen med den där och vart skrotade den där. Så fick jag
åka och köpa en annan. Morgan. Det här är en annan Morgan. Jag var i Västervik, träffade en bekant där nere som hade sålt en Bultaco motorcykel till. Och då säger han åt mig att skulle du inte köpa, jag har ett antal Bultaco, så kan du inte köpa dem om jag vill bli av med dem, jag får inte ha garaget kvar. Ja, kan det göra, så jag köpte skiten. Frågade hustrun om hon skulle följa med då. Ja, hon får med, sa. Men ska du släpa mig med det, sa hon. Ja, sa jag. Säg inte att du köpte en motorcykel, sa hon. Jo, sa jag. Men det var inte en, det var ju 6. Och hur mottogs det då, när du sa att du köpt 6 stycken? Ja, luttrad. Hon är luttrad? Ja, så är det som slut. Herregud, vad grejer. Ja, men mycket roliga grejer. Och historien kring det är ju roligt. Ja, visst. Jag har jobbat jättemycket, men jag har ju inte supit upp pengar. Jag har ju åkt biltävling för pengarna och åkt motocross för pengarna. När jag blivit äldre då, när det inte förstör så mycket pengar på tävlar, då har det blivit några spänn över att köpa roliga grejer för. Nej, det känns bra. Och barnen går ju bara och väntar att jag ska dö så de får ärva grejerna. Ja. Och sen tycker jag väl rätt så fantastiskt att man kan behålla samma gumma med så dåliga vanor med att åka biltävling och cross och så där, som har ju varit borta mycket då. Och jag hållit på med de grejerna jag tyckte varit kul, men jag har inte varit lika bra på att fråga vad hon tycker är kul. Men så blir ju de skadade med då, av att man har en hobby som man har. Och när vi var ute och åkte i Europa så var ju hon med när vi åkte cross och sådär. Så att man träffade en massa trevliga människor och ja, det var mycket som var positivt. Nej, jag ska inte sätta mig på hemmet och ångra att jag inte har gjort en massa grejer. Det absolut inte. Hörru, vilka fantastiska bilar. Tusen tack för att du lät mig komma förbi ditt garage och titta på dina fantastiska bilar. Kul. Du, vi får säga på återseende. Hoppas vi syns på någon träff framöver. Ja. Hej på det. Hej då.